Vi ska fortsätta. Jag ska lösa den här genom att använda pikformel, den här. Jag ska använda den här gången. Men jag ska göra om det så att det blir i allmän form. 12x är lika med 7. Och får vi minus 7 där, så har vi 4x upphöjt till 2, dividerar med 12x, subtraherar med 7, är lika med 0. Nu är vi i allmän form. Men för att kunna använda pikformel så vi måste dividera allt med 4. Därför att x upphöjt till 2, vi har a är lika med 1 bara, inget mer. Så har vi x upphöjt till 2, minus 3x. Subtraherar det med 3x. Subtraherar det med 7 fjärdedelar. Är lika med 0. Nu har vi a som, nej, p menar jag. Därför är det p vi har. Vi har negativ 3. Och sen q som är negativ 7 fjärdedelar. Så har vi x är lika med negativ, och vi har negativ 3 som är pi. Det är där med 2, och där har vi subtraherar negativ 3 dividerat med 2 i kvadrat. Subtraherar vi med q som är negativ 7 fjärdedelar. Så har vi x är lika med positiv 3 halv. Och där subtraherar vi har 9 fjärdedelar. Adderar med 7 fjärdedelar. Så har vi x nu är lika med 3 halv. Adderar subtraherar vi har 16 fjärdedelar. Och 16 fjärdedelar är 4. Och roten ur är 2. Så har vi x är lika med 3 halv. Adderar subtraherar 2. Så har vi x av 1. Om vi kan omvandla 3 halv till 1,5. Så har vi 1,5. Adderar med 2. Så har vi 3. Och 1 halv. Som vi har fått här. Det här är också 3 och 1 halv. Och x upp 2. Här får vi 1,5. Så drar jag med 2. Så får vi 0,5. Som vi har. En negativ 0,5. 1,5 så drar jag med 2 blir negativ halv. Som vi har fått där. Så ni kan välja vilken metod vill ni använda, eller vilken formel vill ni använda? ABC-formel eller pikformel? Jag rekommenderar att ni använder ABC-formel när x eller a är inte lika med a, är 1. Den här när a är inte lika med 1. Så, ska vi titta på nästa. Det b skulle vi lösa. Som vi har sagt, här a redan här är lika med 1. Så vi kan använda pikformel direkt. Men vi måste se till att den skulle se ut så här. Adderar med 5 är lika med 4x. Så om vi multiplicerar, om vi subtraherar 4x till båda led, så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 4x. Adderar med 5 är lika med 0. Då har vi p som är negativ 4, q som är 5. Och då har vi x är lika med negativ 4 som är p, dividerat med 2. Adderar vi och subtraherar. Så har vi 4. Oj, det var konstigt min 4 där.
negativ 4 upphöjt till 2, dividerar med 2, hela den där, förlåt. Och sen subtraherar vi med 5. Så har vi x är lika med positiv 2. Och där subtraherar det 2, roten ur, det blir 2, negativ 2 upphöjt till 2 blir 4 minus 5. Och har vi x är lika med 2, och där med negativ, och subtraherar med negativ 1. Så har vi nu negativ 1 under, där, under roten ur. Och vi har sagt att om det händer sådana så är a reella lösningar. Det blir komplexa tal, men senare får ni lära om det. Ja, så lycka till när ni gör formell lösning nu då i andragradsekvation. Det är lite mer komplicerat än andra, men om ni tycker att den här, om ni har lärt er jättebra med kvadratkomplettering, ni behöver inte lösningsformel egentligen. Det handlar, den här lösningsformel är tagen från kvadratkomplettering. Så för att förenkla, det är bara ett verktyg, men när jag är en ålder så har jag inte använt lösningsformel. Jag har använt kvadratkomplettering hela tiden. Jag tycker det är mycket enklare. Men ja, ni får bestämma helt enkelt.